Hej! Det vi ska hitta på nu är att vi ska göra en videospelare i Flash. Jag kommer att använda ActionScript 3 och det vi ska fixa i ordning är en spelare med ett utseende av en gammal TV-apparat. Och det vi ska göra är att vi ska i den här TV-apparaten visa upp en Flash-film. Och filmen är en vanlig videofil och jag tänkte mig att vi ska ta och göra den här i två delar. Så först ska vi göra en basic videospelare och sen så ska vi då i den andra delen titta på hur vi kan få play, paus och stoppknappar på det här också. Jag tror det blir ganska kul att kolla på hur vi gör det här i Flash. Så nu sätter vi igång.